Vi befinner oss på Toyota Material Handling, alltså Toyotas truckfabrik i Mjölby. Vi är här på en invigning av fabrikens enskilt största investering någonsin. Just nu är vi på Toyotas verksamhet här nere i Östergötland. Och just nu så har vi en invigning då på ett modernt måleri som är lite state of the art för den här verksamheten. Och det har varit en lång investering, en viktig investering för oss. Hur mycket handlar det om och exakt vad är det ni gör här? Ja, det här är ju ett måleri som är en delprocess då. Vi har investerat ungefär 350 miljoner. Och det är ett stort belopp då för att vara här nere i Östergötland. Och det är egentligen en satsning på att vi vill fortsätta vara ett europeiskt bolag där vi producerar maskiner i Europa för hela världen. Men vad kommer det innebära för er produktion då? Ja, men det har varit en viktig del. Det är ju så att det här är ett fullautomatiserat koncept. Då vi har fokuserat väldigt mycket på sustainability. Alltså vi jobbar med biogasuppvärmning. Vi jobbar med återvinning av all pulver. Och som du ser också så är det ju inte många människor som jobbar här. Utan det är en väldigt hög automatiseringsgrad. Och vi kan jobba då i 2 skift och täcka den här volymkravet vi har eller volymmålet vi har då. Ni fyller 80 år i år och tillverkar ungefär 90 000 elektriska truckar om året. Vad kommer hända i framtiden? Ja, det är så att vi bygger den här kapaciteten för 120 000 maskiner. Och det ska vi kunna göra på 2 skift. Och vi ligger som sagt nu på ungefär 90 000. Jag tror att det kommer ta några år till innan vi är uppe i den här nivån som vi vill. Marknaden finns definitivt där. Vi är ju etta i världen på materialhantering. Vi är etta i Europa och vi är etta i Sverige. Och det var ju en av målen, men nu måste vi utveckla vidare. Blir det ett stopp efter 120 000 eller? Ja, allt handlar ju om produktivitet och naturligtvis kundbehov. Men vi tror nog att marknaden kommer inte bli mindre. Folk kommer flytta mer och mer varor i framtiden. Sen är det ju så att det finns ju alltid en begränsning. Många säger varför inte 150, men du vet, det är ju infrastruktur, det är många andra saker. Och vi har ju köpt det mesta av byggnaderna och marken runt omkring här då. Och när vi satte det här målet på 120 för 5-6 år sedan, så jag tror fortfarande det är ganska relevant, måste jag säga, att ha det som slutmål då. Hur kommer det sig att den här verksamheten ligger just här i Mjölby? Ja, det här är ju ett gammalt företag. Det hette ju Bygg och Transport, som egentligen var ett konsumägt företag en gång i tiden då. Och sen år 2000 så köpte Toyota oss då. Så det är alltså det 26 året sedan. Vilka trender ser ni just nu inom materialhantering? Jag skulle säga det att det är ju framförallt automation som vi tror nu kommer att ta fart. Vi har ju trott det ganska länge, men nu ser vi att det börjar bli mer och mer förfrågningar kring automation och lösningarna börjar bli kostnadseffektiva och de börjar bli mycket, mycket mer säkra att använda då. Det är ett skakigt omvärldsläge, men det verkar som ni bara tuffar på. Är ni helt opåverkade av konjunkturer och omvärldsläge? Ja, det är 2 delar i det här skulle jag säga. Konjunkturen är en del och oroligheterna är en annan del. Och oroligheterna är ju väldigt svårt att styra och sia kring. Det är nya tullar och tullarna tas bort och det är nya transportvägar och så vidare. Så den delen är ju fortfarande väldigt osäker. Det här är ju att flytta gods. Det gör man ju egentligen oavsett konjunktur, utan det är ju värdet på det man flyttar som ändras i en konjunkturcykel då. Så att jag skulle nog säga att det är en ganska stabil marknad då. Vi tror väl att vi har nått någon form av bottenkänning då. Trots det så producerar vi på en väldigt, väldigt hög nivå. Men ni har Europa som främsta marknad. Är det en trygghet för er också? Ja, men det tycker jag. Vi har ungefär 80% som görs i fabriken i Europa och resten är övriga världen. Så vi levererar till Indien, Kina, Australien, Korea. Och det har ju då stabiliserat lite. Det är alltid någon marknad som går lite bättre än någon annan då. Och det har ju varit lite vår, kan man säga, smala lycka här i fabriken då.